God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Nu är det vår första riktiga dag här, hel dag. Jättevarmt, det är redan 28 grader. Vi är nu på väg till frukosten. Klockan är strax efter 9. När vi var ute igår och gick runt så köpte jag mig ett par såna här gummitofflor, för att jag har ju mina, alltså det är väl fake läder, men det är de är inte helt optimala liksom att få sand i och hela det köret. Så jag köpte mig bara ett par såna här gummi som jag inte behöver vara rädd om. Liksom. Sen var jag inne på en smyckesbutik och beställde en ring, för den fanns inte i min storlek. Så att de skulle fixa den tills idag. Så att vi mellan 18 och 20 ska jag gå tillbaka. Och så kan jag hämta ut den då. Så jag är jättetaggad över det. Jag tänkte att det är kul att ha. För det är lite så här blått på. Jag vet inte om det är någon viss sten eller någonting. Men man ser ju såna blåa smycken överallt här. Och det är kul att ha lite som en souvenir liksom. Ja, jag tycker det är kul också liksom att hjälpa till och liksom köpa något från folk och så här. Vad mysigt. Nu måste jag lösa något sätt hur jag ska liksom öppna den här. För det är liksom... Ja. Det är sånt här liksom. Nu ska ni få höra om min traumatiska upplevelse igår. Nej, det var inte traumatiskt. Men det var så här. Att eftersom, ni vet ju att jag är ju glutenintolerant. Och... vid middagen så, alltså det var ju massa så här nice desserter och sånt, och jag bara, alltså det ser så gott ut. Och då tänkte jag så här, för jag hade ändå hållit mig från allting som var typ så här bröd, när det var tacobröd och såna saker. Och så tänkte jag så här, men det var en sån här liten macaron som såg så god ut. Jag tänkte att, men det är nog inte jättemycket vetemjöl i en sån. Jag tar och provar. Och alltså, jag åt inte ens hela, jag åt väl typ 3/4 av den. Men alltså efter den middagen, alltså min mage vändes upp och ner. Alltså jag hade så ont i magen, jag var helt uppsvullen, alltså det såg ut som att jag var typ 9 månader gravid. Ja nej, det var inte roligt. Så att min mage var skitdålig i kvällen, det var inte roligt. Så att nu har jag lärt mig den läxan. Att inte utforska sånt där, för att det funkar inte helt enkelt. Så jag ska göra om och göra rätt. Men jag tycker ändå att de har väldigt mycket bra alternativ när man är gluten. Just för att vi har all inclusive så är det ju så mycket olika maträtter och sånt. Så att det är väldigt mycket så här olika varianter av potatis och ris. Med, alltså att det är nice såser och sånt. Och det är kyckling, det finns kött. Alltså det finns verkligen allt. Så att jag håller mig till det. Känner jag, för att det var inte kul att bara gå runt och ont i magen liksom. Och vi håller på att kika lite, för imorgon så ska det vara lite sämre väder. Och då funderar vi på om vi ska ta och åka in med bussen till, alltså den närmaste storstaden liksom. För där finns det ett köpcentrum med typ så här Zara, Bershka, Pull&Bear. Det hade varit kul. Och strosa runt lite där. Så det håller vi på att kika på. Klockan har nu blivit 00:30. Jag har slängt på mig ett linne och en kjol. Och så ska vi börja röra oss mot lunchen. Alltså, jag är ju inte en frukostmänniska. Jag brukar äta lunch som min första måltid. Så att jag tog bara lite yoghurt. Så att nu börjar jag... Det kurrar i min mage. Jag ska ta lite sånt här. Anti-chafe balm. Det är faktiskt asnice detta. När jag inte har typ såna undershorts typ. För det skaver ju liksom med låren. Och den... Jep, det här känns ju... det här ser helt sjukt ut. Tips. Kan länka i beskrivningen. Och så ska jag hålla mig borta. Från allt. Med vete. Åh, gissas. Här har vi den rackaren. Som tog koll på mig. Not again. Jag gillar coleslaw, men det är nog bara när den är bra.
Oh, jo, det här är... Oj, vad konstig den här. Jag kan inte sätta ord på den här. Den är jätteolik vad jag är van med. Mm. Och sen får man ju ta lite fetost och white cheese. Det är ju Grekland. Den här, alltså dippen, den är helt störd alltså. Jag tror precis, det är nog mussla. Är det? Ja. Ja, det är det kanske. Med pommes. Hej kisar. Nu är vi på väg in mot butikerna och så ska vi kolla om vi kan hitta typ någon så här kortlek eller någonting. Och sen Carl vill ju ha ett par tofflor, typ sådana som jag köpte. Sådana är helt i gummi. Så det ska vi leta lite efter och sen efter det tänker vi att vi kanske går mot havet och badar där eller så. Får se, men kul att röra på sig. Oj, nu kommer det tåg. Nej, jag har ingen aning. Om man fyller. Sanningens ögonblick. Jag har ett kort kvar. Jag ligger i en åtta. Oj, jag fick en nya. Det där var helt otroligt. King i jag. Klockan har nu blivit 17. Jag vaknade precis från att lägga i solen och sova. Och nu så tänker jag att vi ska ta och ta en dusch. Duscha av oss saltvattnet och allting. När vi var på supermarket så köpte jag bomullspads för att jag glömde mina pads hemma. Det var ju dumt, för jag minns att i videon på akvilen så tog jag fram dem. Men jag måste ha missat att lägga dem i nässär. Så jag köpte en hårpackning, för jag känner att mitt hår kommer dö av saltvattnet annars. Så jag ska ta och lägga i det nu. Jag har ju med mig den här sprayen från Miraconoil. Som är en protect and prevent spray. Så att det är ju det är en lightweight leave-in conditioner. Som hjälper mot UV och pollution. Helt enkelt. Och alltså jag sprayar skiten ur mitt hår med det här. Jag glömde min värmeskydd hemma. Så det var dumt, för jag hade tänkt att ta både och. Inte för att alltså, värmeskyddet hjälper ju inte mot alltså, UV. Men det hjälper ju mot värme och så. Så att jag maxar mitt hår med den här. Jag kan också länka den i beskrivningen. Sen kan jag även tipsa om den här salt... Vad heter det? Saltvattensprayen. Detta är den bästa. Jag hade den på en plåtning till... kollektionen och sen dess har jag älskat den. Får bli den här klänningen idag. Sen så har jag ett par matchande skor. Kul att så här klipp sig lite. Det är 20:10 och vi har precis kommit tillbaka till hotellet. Jag har slängt på mig en t-shirt. Jag var då och hämtade ut den ringen som jag beställde igår. För de hade ju inte min storlek inne i den designen. Men då betalade jag lite igår och resten idag då helt enkelt. Och så hade de fixat till den. Vi har även så här köpt lite drickor som vi lägger in här i. Kylen, lite Red Bull och så. Men det är då den här stenen. Jag måste googla på den här. För att jag vet inte helt vad detta är för någon. Ifall den är så här artificial. Att den inte är riktig. Eller ifall det är en
legit liksom sten som finns här. Jag vet faktiskt inte. Men när man går i de här butikerna, man ser jättemycket i det här blåa liksom. Och jag tänkte att det är kul att ha liksom en liten souvenir liksom. Lite dricka till ikväll. Sen så tog vi oss en drink. Jag drack en strawberry daiquiri. Jättegod. Jag älskar ju såna söta drinkar. Jag har inte min kamera. Vi köpte någon jättesuspekt Fanta. För den hade blått här uppe. Jag undrar vad det var. Men det verkar som att det är Fanta utan kolsyra. Okej. Nu tar jag det. Men det är ingen kolsyra. Det måste ju vara det. Nej, det är det inte. Oj, vad konstigt. Fast den var lite god. Nej, som en juice. Ja, det smakar juice. Mm, märkligt. Men vad sjukt, för ingen av de andra hade ju någon sån. Klockan är 10:11 och vi ska ta och göra oss ordning för att sova. Men det har varit en jättetrevlig dag idag i alla fall. Och ja, vi hörs ju helt enkelt i nästa video, nästa vlogg från imorgon. Då ska det vara lite dåligare väder, men det ska vara bra på morgonen. Och sen så ska det bli lite sämre. Så vi tänker att vi kanske ska åka in till stan. Så det får ni hänga med på. Men tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs i nästa. Hejdå!